Och jag frågade den här människohandlaren, vad är det för fördelar med att åka till Sverige? Och då sa han så här: höga priser, stor lönsamhet, som jag precis sa. Bra kommunikationer, det går bussar från Rumänien till Sverige. Relativt billiga flygbiljetter nu för tiden. Liten risk att åka fast. I de flesta städer i Sverige idag så finns det inga poliser som arbetar med detta överhuvudtaget. Snälla sexköpare. Svenska män har ett ganska gott renommé i de här kretsarna att inte vara speciellt hårdhänta, utan det normala är att man vill ha samlag och oralsex och inte mycket mer. Låga straff om man åker dit. Skonsamma fängelser pratar han om. Att komma från de här områdena i Rumänien och så bli dömd till fängelse i Sverige är, som han sa, att bo på hotell. Nackdelar, sa han egentligen bara en sak, och det är att vi har en jobbig lagstiftning. Sexköpslagen och kopplerilagstiftningen är ett stort hinder för de här grupperingarna. Så har många svårt för det här. Varför har vi inte kriminaliserat den som säljer sex? Varför då? Av den enkla anledningen att vi inte vill sparka på de som redan ligger. Så måste vi förstå vilka de är. Vilka är de kvinnor som hamnar i detta? Milana sätter sig i en bil tillsammans med en man. Och så åker hon till baksidan på Grand Hotel. Och i tron om att hon ska sälja sex. Det hon inte visste var att när mannen parkerar bilen och stannar så drar mannen fram en kniv. Vem försätter sig i en sån situation och åker med en helt okänd man som man överhuvudtaget inte vet vem det är? Som kan vara allt ifrån en psykopat till en grovt kriminell. Hur kan man försätta sig i en sån situation? Vilka är egentligen de här kvinnorna? Man måste göra en uppdelning. De svenska kvinnorna och faktiskt männen. Vi har också en del män som säljer sex. Jämfört med de utländska. Det är två helt olika kategorier med två helt, så att säga, olika förklaringsmodeller. Vi ser väldigt tydligt tre återkommande förklaringsmodeller när det gäller den svenska kategorin. Det är en historik av psykisk ohälsa. Det är sexuella övergrepp. Och det är missbruk. Många gånger kan det vara en av dem, eller så kan det vara en kombination. Den svenska kategorin av de som säljer är i minoritet. Den stora kategorin kommer inte från Sverige, de kommer från andra länder. De länderna som dominerar den svenska prostitutionsmarknaden är Rumänien och Nigeria. Det har de gjort i ganska många år nu. Ända sedan jag började jobba med detta 2007 så har Rumänien och Nigeria varit i majoritet. Varav Rumänien är på första plats. Och för man tänker att ja, men den där sexköparna, det är bara gamla gubbar som inte har duschat på år och dagar och som aldrig haft någon relation och som är ganska så att säga spooky av sig. Det stämmer inte alls. Normalt sett så är det väldigt skötsamma män som betalar sin skatt, som har jobb, som har familj, som aldrig skulle få för sig och snatta en kexchoklad på ICA. Men de har inga problem att utnyttja Europas fattigaste kvinnor. Och jag kan också säga att jag har gripit alla typer av yrkeskategorier för det här brottet. Även, jag säger inte detta för att provocera, utan jag säger det för att ni ska öppna era ögon. Även folk inom kyrkans väggar. Det här är en brottslighet som är väldigt intressant, för den dyker nämligen upp i alla sammanhang. Allt ifrån den stackars missbrukaren, hemlösa missbrukaren på Sägels torg, till Sverige-vdn för Securitas. Och då kommer någon kanske säga så här, vara lite upprörd på mig nu: varför pratar du bara i termerna om män som köper sex? Jo, för att vi har haft sexköpslagen nu i, vad är det, 18 år. Och vi har inte ett enda ärende där en kvinna gripits för sexköp. Och jag har letat, tro mig. Men det verkar som att kvinnor har inte de drifterna. Att de behöver springa och köpa sex. Utan det här är ett mansproblem. Det kommer vi inte ifrån. Och det kan jag säga för att jag själv är man. Det är inte helt lätt att prata om de här frågorna. Men jag tror att det måste ni börja göra. Som jag sa tidigare, kunskap är alltid en förutsättning för förändring.